tydliga det här. Okej, okej. Ekorre. Ekorre. Visar ekorre. Ekorre tittar något där. Ja, det är det. Linken så på med. Ja, titta på den. Kanske fler. Kom mamma. Nej, jag ska fortfarande svänga. Nu får du gå till dink, nej. Gå tillbaka. Han var pinn. Vad fan, tror du att det här var rastplatsen eller? Det är rastplats. Rastplats. Dink, jag håller på att tassla in det här med. Jag gör det med själv och... Är det god man? Det är man. Hallå mamma. Hallå mamma. Här kommer blå tillbaka. Så här kommer den tillbaka. Och svänger dit. Hej gumman, vad gör de andra? De pingar.
Säg då, Amma. Amma. Hallå. Du kommer. Tänk. De där var goda tydligen. Nej, du ger mig mackan. Hoppa lite. Du behöver inte ha pinnen. Det är hans pinne. Nej, min pinne. Hans pinne. Det är min pinne. Vet du hur bråttom jag har på skala? Du gillar hästar, ja?